Hej och välkomna till Västmanlands Television. Här får du dina lokala nyheter. Busstrejken skjuts upp i Hallstahammar. Friskvårdstimmen utnyttjas flitigt. Vi börjar med att allt fler personer med funktionshinder söker lägenhet i Köpings kommun. Och för att möta efterfrågan så öppnar nu kommunen ett nytt LSS-boende i höst. Vi tycker ju att det är viktigt i Köping att alla köpingsbor ska kunna leva och också ha sin försörjning i våran kommun. Och vi har sett att gruppen med funktionshinder ökar i våran kommun, så därför öppnar vi ett helt nytt boende så att alla som är köpingsbor ska kunna bo i Köping och få god vård och omsorg. Det är ju vad man kallar för psykiska funktionshinder, som man tidigare kallade för utvecklingsstörning. Så man behöver alltså ha hjälp dygnet runt i sitt boende. Så då har man ett gruppboende med 6 lägenheter där man då har, varje person har sin lägenhet, men man har samlingsrum tillsammans så det finns personal dygnet runt som kan hjälpa till vid behov. Det som är känt är ju innan en del av Köping där Filip Hammars syster bor. Så att det har gjort att personalen har ju blivit mer sedd och också våra brukare. Så att, det... Men om du tar ett annat exempel? Ja, jag skulle vilja säga att det exemplet är det kända, men alla andra boende håller lika hög kvalitet. Och vi startade ju ett nytt LSS-boende förra året och en av våra brukare där kommer ofta till mig, han spelar bowling och säger vilken fantastisk lägenhet ni bygger till mig, Roger. Så att jag skulle vilja säga att vi håller hög kvalitet på alla våra LSS-boende i vår kommun. Kommunal strejkvarsel för busschaufförer hos Björks Buss AB i Hallstahammar och Västerås skjuts upp till den 24 juni. Kommunal- och bussarbetsgivarna står under medling för anställda inom trafikområdet och konflikten handlar om att busschaufförerna vill ha högre lön och tryggare anställningsvillkor. Kommunals konfliktvarsel som skulle ha trätt i kraft nu på torsdag den 13 juni skjuts nu alltså fram till måndagen den 24 juni. Så Björks Buss kör sina turer precis som vanligt. De rödgröna i Köpings kommun vill göra en utvärdering på hur friskvårdstimmen fungerar i praktiken. Det system som finns nu fungerar inte på alla arbetsplatser inom kommunen, men på Lärkans förskolenhet fungerar det. Personalen här på Lärkans enhet, de utnyttjar den till, jag vill säga, nästan 100%. De är väldigt flitiga och vi kollar av lite då och då så att vad gör vi? Vi tar tips av varandra och jag vet att det är allt ifrån gympa, promenader väldigt vanligt. Man dansar gammeldans, folkdans, allt möjligt är det. Och man tipsar varandra och drar med varandra. Gym går många på också. På Lärkans förskoleenhet utnyttjar 76% av de 50 anställda friskvårdstimmen som kommunen har som en personalförmån. Det betyder jättemycket att få röra sig för att orka med arbetet och livet. Den är jätteviktig. Jag tränar liksom så gott som varannan dag. På Actic. Jag löper. Powerwalks. Ja, men allt möjligt. Om utvärderingen skulle visa att en friskvårdstimme inte fungerar optimalt i praktiken så finns ett annat alternativ, friskvårdspeng. Och vilket alternativ skulle förskollärarna föredra? Nej, det spelar ingen roll. Antingen eller då. Visst. Friskvårdspeng, då kanske det är fler som kan utnyttja, för alla kan inte utnyttja friskvårdstimmen för det finns inte möjlighet i verksamheten helt enkelt. Den 13 juni så välkomnar kommunfullmäktige allmänheten att komma och lyssna på dagens sammanträde i rådhuset i Arboga. Det går även lika bra att se mötet här på Västmanlands Television eller på vår webb vastmanland.tv. Imorgon 18.45 går startskottet för Hitta formen rundan och vi direkt sänder från Stora torget här på Västmanlands Television. Det var allt för nu. Vi ses imorgon eller som vanligt när du vill. Ha det fint. Hej!